Jag ska lösa ut yet, så det betyder att jag ska få allting det andra på andra sidan. Så Det jag börjar med att göra är att lägga på 10x. Så Då får jag två stycken y här. En lika med 10 stycken x. Och Sen så delar jag med två på båda sidor, så kommer den och den att ta ut varandra. Så jag får yet ensamt, där och det är det som är målet. Och 10 genom 2 det är 5 tillsammans med x. Så resultatet är y är lika med 5x.